men nu kör vi! Kom igen nu, Göra! Kvitt, kom igen nu! Och allting, kom igen nu! Kom igen nu! Nu! Tjena, jag tar en ja. Så här lunchmeny. Ja, tack. Ja. Avec. Okej, vad roligt det känns. Ja, jag är redan om en kvart. Ja, förresten. För att höra hon som hittade lyckan på plats. Ja, visst. Ja, bra. Hej. Vad sa kvinnan som hittade offret? Vad fan skulle hon säga? Hon var i chock alltså. Ja, det är väl lite för förståeligt. Ja, finns det alltså mycket att säga. Är det en likvidering? Gärningsmannen har försökt bränna upp sitt offer efter att ha strypt honom till döds, dock utan någon vidare framgång. Och, finns det några tänk på att offret har gjort motstånd? Nej, men jag skulle kunna visa det. Nej, fan! Ja, ja. Mannen har i alla fall en tredje graden brännskada över hela kroppen. Okej. Att försöka bränna upp sitt offer tillhör inte direkt vanligheterna. Nej, det är ju nya tiden. Du, den mördade heter Mikael Krok och fanns med i brottsregistret sedan 2 år tillbaka för en misslyckad bilstöld. Han fångades i torsdags kväll på under drån 17.45. Hur fan vet man att det var han som ute efter drånet då? Står en hög hand och är tatuerad. Ja, utförde han drånet själv? Nej, han var, det var en 2 stycken, fast den andra är oidentifierad. Det var ju trevligt. Nej, jag slutar nu. Varsågod. Ja, bra skall. Där, Oskar! Mot i bomba, börja för en kvart sedan. Men du... Ja, men bry dig inte om honom, Oskar. Hej! Du har kommit till Mikaels mobiltelefon. Jag kan inte ta ditt samtal just nu, men tala bara om vem du är och vad du vill. Så ring upp så fort jag kan. Ja, kära jag. Vad har du på mig? Varför har du mobilen hos dig? Pengar ligger ju inte heller vad de ska. Ja, ring mig. Vad fan är Oskar? Jag vet inte, han skulle varit här för 5 minuter sedan.
Hej, ursäkta, jag ser. Vi kollar upp Mikael Krok som byter telefon och telefonsvaran. Ja, det är jäkligt intressant meddelande. Ja, det är god koll faktiskt. Ja, gud man. I alla fall, kolla upp vem ägaren till numret var. En viss Joakim Eriksson på Folkhögagatan 12C. Vad heter det? Ja, ja. Och till stationen och kolla upp det så åker jag och gumman väntar in. Ja, det har jag redan. Okej, ja bra, men vi åker och tar in honom. Vi åker tillbaka till stationen och så kollar vi det senare. Okej, ja. Är du som är Joakim Eriksson? Ja, vem undrar? Det här är mitt namn, är Gunnar Larsson. Det här är kriminalkommissarie Bäck. Du ska in till stationen på förhör angående mordet på Mikael Krok. Mordet? Du gärna? Mm. Jag kollar igen och Joakim Eriksson fanns hela tiden. Jag är inte med i grossviset. Nej. Bra, va? Ta det. Tackar.